Tjena allihopa och välkommen till en ny Let's Play-serie med mig, Sleepy Bulldog. Och idag ska vi spela ett 20 år gammalt spel, nämligen Theme Hospital. Det är nostalgi utan dess like för mig, för det här älskade jag att spela när jag var liten. Alltså det här är så klassiskt. Haha, lite Einstein. Och vi ska se då, vad har vi för starta nytt spel. Starta nätverksspel. Kan man spela online så här 20 år senare? Det är liksom 56K-modem-tiden det här spelet släpptes. Det här är ju egentligen helt underbart att det fortfarande idag går att spela ett 20 år gammalt spel. Jag tycker vi kör så här. Vi startar ett nytt spel. Och det jag tycker är ännu mer fantastiskt med just Theme Hospital är att det är på svenska. De översatte det rätt genialiskt snyggt på svenska faktiskt. Så att vi kör på. Vi startar ett nytt spel. Och jag vet att det finns en massa fuskkoder och grejer som man kan använda i det här spelet. Men vi kör ingenting sånt. Du behöver reception på det sjukhuset. Välj en i menyn korridorutrustning. Självfallet ska vi ha reception. Kan vi inte skaffa en... Hur mycket pengar har jag? Oh, jäklar vad tiden går snabbt. Det är redan 7 januari. Det känns som att det var igår vi startade upp sjukhuset. Vi har inte fått till en reception. Det har gått flera dagar. Vi tar 2 bänkar där också. En drickautomat. Brandsläckare måste vi ha. Element är viktigt, vi vill inte att våra patienter ska frysa arslet av sig. Lite växter för att jag har gröna fingrar, eller jag ska anställa vaktmässor som absolut inte har gröna fingrar. Vi lägger till allting. Kommer till och med ihåg hur man vänder på grejerna. Awesome! KitKat! Ska vi lägga den precis när man kommer in där. Och så lägger vi... Och lite snygg växtmös man med. Ja, det är helt underbart. Men vi måste ju ha receptionist också. Annars så går det ju inte. Kan ju inte ha ett sjukhus utan receptionist. Hundälskare är vårdslös benägen att råka ut för olyckor. Skriv det på ditt CV och skicka ett arbetsgivare. Häcklar, dåliga stolpare, snedvriden attityd, uppfylld av hat. Känns lite grann som mig själv, så hon anställer mig. Helt underbart. Pulsmed. En allmän praktik är absolut nödvändig för att kunna ta emot sjuka människor. Vi måste ju ha en diagnos. Allmän praktik, vi bygger det så. Okej, just det. Meddelande till patienterna. Ni har väl inte glömt kreditkorten? Det är dyrt att vara sjuk. Glöm inte kreditkorten för guds skull. Det blir bra. Vi bygger det. Så, kör vi. Dörren där. Fönster bygger vi. Där. 2 fönster räcker. Ska inte se ut så jävla mycket. Ska jobba. Så. Så. Det är underbart. Det här är det grundläggande diagnosrummet på ditt sjukhus. Allmän praktikskontor. Nya patienter skickas in för att man ska ta reda på vad det är för fel på dem. Ta sedan iväg antingen för ytterligare diagnos eller till ett rum där de får behandling. Bla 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 bla. Ni får läsa det här själv. Men allmänpraktiken kräver en läkare. Det måste vi såklart ha. Någon som jobbar där inne. Vi kan ju inte anställa en vaktmästare och sköta allmänpraktiken. För då kommer ju alla våra patienter dö. Gilla fransk konstfilm. Anmärkningsvärt, artig och trevligt sätt. En kunge. Han anställer jag. Jag gillar han. Så. Ja, så här går det till när man sätter ihop ett sjukhus.
Mina läkare kommer att behöva all hjälp de kan få för att diagnostisera vissa av patienterna. Du kan hjälpa dem genom att bygga ännu ett diagnoshjälpmedel som allmän diagnos. Woohoo! Musiken är ju fantastiskt nostalgisk. Allmän diagnos måste vi ha. För bygga det så, det är ju jättekorkat. Så, okej. Dörren där. Fönster, ett fönster. Ja. Okej, det behövs en läkare för standarddiagnosen. Då måste vi anställa någon. Samlar glasunderlägg, arrogant och nosig. Ja, han passar perfekt för att göra en diagnos på mina patienter. Ja. Woohoo! Nu går han dit. Varning för avfallsbomb. Varning för avfallsbomb, okej. Okay. Jag kan inte så mycket om att driva ett sjukhus, men en avfallsbomb låter inte så speciellt bra. Så då måste vi bygga en psykavdelning för att det känns som att mina patienter kommer att behöva det. En stor jävla psykavdelning. Satan, det gick inte att bygga den. Då bygger vi toaletter där istället. Soffa man måste ligga i. Så är det ju någon såklart som måste kunna prata. En läkare utbildad i psykiatri. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter multipel TV-pers. Okej. Orsak, TV mitt på dagen. Symptom, om patienten inbillar sig att hon kan leda matlagningsshower. Du vet, här var det inte hen, här var det han, hon. Kur, en utbildad psykiatriker måste övertala patienter att sälja tvn och köpa en radio. För 20 år sedan var radio framtiden. En ny sjukdom har upptäckts. Okej. Okay. Spännande. Jag måste ha en sån där psykiatriker. Där har vi en. Anställ den här personen. Perfekt. Hon mår inte bra. Jag vill frågetecken där. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom, den heter pöshuvud. Du måste bygga ett pumprum för att kunna hantera det här. Jag ber patienten vänta så jag kan bygga det jäkla pumprummet. Behandling, nej, kliniker, pump. Måste pumpa upp patienterna. Jag ska anställa vaktmästaren, men inte just nu. Chilla. Läkare till pumprummet. Ja, det kommer. Okej. Okay. Vänta nu. Ta det lugnt. Perfekt. Vaktmästare måste vi ha. Han är ju osynlig. Okej. Okay. Shit. Vad behöver vi nu? En vaktmästare ska jag anställa för. Läkare till psykiatriska avdelningen. Var är han då? Vi bygger en avdelning kanske, va? Kan behövas. Men jag kan bygga in den här då. Kan jag inte göra. Nej. Då bygger vi in avdelningen här. Här kan vi bygga massor med fönster. Det blir jättesnyggt. Åh! Sjukt läckert. Thank you.
Det här blir jättebra. Och en... Ja, så. En syster måste vi ha dit då, okej? Badar ofta obetänksam och lätt distraherad. Hon ska ju inte få ta hand om mina patienter. Uppskattar stage diving. Lojal och vänskaplig. Du får... Det blir... Ja. Vi ska bygga. Chilla. Hjälpmedel. Toaletter ska jag bygga först. Kan jag bygga in dem hit då? Vore ju fantastiskt. Ja! Fan vad bra jag är. Jag har ju planerat ut det här. Det är först i kön. Jag planerar ut det här i minsta detalj och... Vi har en VIP-person bland oss. Åh nej. Ja, så, och så bygger vi ett personalrum skulle vi ha, för att de måste ju kunna få ta lite rast också. Det vore ju taskigt att inte låta dem ta rast. Det hade lätt kunnat vara en sån där sjukhuschefsdiktator. Biljardbord, en TV, två växter, element och brandsläckare fixar vi. Så, personalen blir trött av arbetet och vill ha någonstans att koppla av och återhämta sig. Trött personal arbetar långsammare, begär mer pengar och kommer till slut att säga upp sig. De begår också fler misstag. Ja. Öka ditt sjukhusvärde till 550 000, okej? Okay. Vi bygger lite... Behöver vi mer? Vänta nu. Vi behöver ett apotek. Vi ber vansinniga patienter att försöka vara så tysta som möjligt. Okej. Ja. Det var också en ja. Sluta vara vansinnig. Var vansinnig om du vill, men håll käft. Är det vad hon försöker säga i högtalaren? Syster till apoteket. Vi ska anställa en syster i apoteket. Hon är lärare i bastflätning. Fantastisk uthållighet och ger aldrig upp. Hon försvann, förresten. Hon drog. Okay. Sweet! Ditt team har upptäckt den heter hemorrojder. Patienten har stått för nära en kylvattenanläggning. Upplever att hon sitter på säcken marmor. En behaglig men stark syrlig drink löser upp hemorrojderna inifrån. Trevligt. Okej. Okay. Ja, jag ska skaffa lite. Var ska jag det då? Här, okej. Okay. Syster till avdelningen. Sådär, vi gör det lite fint. Jag gillar att de är sponsrade av KitKat. Ganska läckert. Det hade nog inte funkat i dagens spel kanske. Läkare till kontoret. Mm.
Läkare till psykiatriska avdelningen. Telegram efter sitt besök på ditt sjukhus kommenterade greve Gustav Greve. Ett sånt välskött sjukhus, tack för att jag fick komma hit. Du har tilldelats ett kontantanslag på 1200. Det rykte i grannskapet har förbättrats. Wow! Tack för ett besök här på sjukhuset. Ja, det är vackert. Det är vackert. Du vet. När jag bygger sjukhus så bygger jag bara de bästa sjukhusen i hela världen. Inte sponsrat av Heineken. Ska vi bygga mer om? Har jag allting här egentligen? Till syk kanske? Jag vet inte. Det går ju skitbra egentligen. En till allmän praktik kan vi göra. Kan vi göra. Mm. Så. Fint som vi kan. Och jävlar vad han är snabb på tangenterna. Holy crap. Vad är det med henne då? Okej. Är det någon som sitter i kö igen? En ligger där i alla fall. Han ser jättedöd ut. Kommer inte att överleva natten. Apoteket funkar. Är det någon som använder personalrummet? Apotek. Förväntat kölängd. En blandning personal hotar sig upp sig. Väl med att gå med på kraven. Eller läkare behövs för allmän diagnos. Mina föräldrar påstod att medicinyrket var välbetalt. Höj min lön med 30. Läkare till psykiatriska avdelningen. Vi ber om ursäkt för allt skräp. Ja. Jaha, okej. Okay. Jag klarar av banan. Rikas, Sleepy. 430.099. Högst lön, Sleepy. Antal botade 16. Antal döda 0. 0. Flest besökare 30. Och bästa summan 655.055. Woohoo! Kära Sleepy, gratulerar vi här på ministeriet. Är verkligen imponerade av din förmåga att driva sjukhus. Du är värd din viktig guld för departementet. Vi tror dock att du är intresserad av ytterligare utmaningar. Din lön skulle bli 16 200 men det är ditt beslut. Tallvatten är nu online också så att ni vet det. Är du intresserad av att börja arbeta vid Sovstan sjukhus och kan spela Titanfall? Så nu vet ni det också. Ja! Det är klart jag vill jobba där. Så då har vi det. Del 1 av Film Hospital. Njut av denna nostalgitripp. 20 år gammal spel. Och det ser lika underbart ut idag som det gjorde för 20 år sedan. Det här var en av mina favoritspel när jag var liten. Och vi ses igen i en annan video. Ha det bra. Hej då. I'd like to know when they're old.